I hear you, I see you. Där har vi den. Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är The Hunter Call of the Wild, där vi då är på savannen. Det var ganska många som skrev, det var buffel och det var hoodoo och det var lejon. Hade folk lämnat kommentarer på, så då tänkte jag så här att då går vi hit och ser vad vi kan hitta idag. Vad har vi för vapen med oss då? Jo, först har vi den här Sarsan. Det är klass 2-4. Sen har vi den här Sarsan. Klass 4-8. Och sen sist, men absolut inte minst, så har vi vår elefantbussa för klass 9. Det blir jättebra. Spelet, ja, det finns länkar i beskrivningen som vanligt. Om man är intresserad av det. Och här har vi lite springbok. Tycker om det hanter, glöm inte att tumma upp klippet. Glöm inte heller att lämna en kommentar så jag vet vad jag ska jaga nästa gång. Förhoppningsvis är Finland också på G strax. Och då kommer vi fokusera ganska mycket på den. Där har vi den lille. Ta-donk, ta-donk, ta-ta-ta-donk. Är du ensam, lille vän? Did you die? Det var nära. Nära. Ah, trattskaft. Så jag tänker idag, då jagar vi precis allt vi hittar. Den är död i alla fall, så mycket vet vi. Men hur var träffarna? Känns det som första träffen ändå var ganska bra här. Vital organ. Så jag borde inte ha köpt så jättemycket annat. Hallå så? Är det du? Nej, du är en annan. Ja, fel zeroing. Oh well. Kanske vi ska fokusera lite. Här har vi nummer 2 i alla fall. Boom, en brons. Lunga och flesh. Lungan är ju godkänd ändå. Mjau, mjau. Och här har vi då nummer 1. Det blir intressant att se om jag träffade mer än en gång. Jag träffar bara en gång. Så att det är ju bra där. Silver. Mjau, mjau. De är söta de här. Det var ett litet torn. Oj, det var väldigt dolt. Uff. Så, ska vi börja då vid det här vattenhålet? Kanske kika lite. Som ni ser så har jag varit bara på vissa ställen. Det finns en massa små kaniner och sånt, men jag har ingen klass 1-vapen med mig. Det glömde jag bort att det fanns. Jag insåg att det fanns shrub, heter de scrub här. Och det är harar då, inte kaniner. Men inte minst fel här, den här platån, där finns det jättemycket här uppe, just harar. Men de får vi hoppas, som sagt. Här har vi ett litet spår i alla fall. Vad är du för något? Dun, dun, dun. Gemsbok. Det var ett sånt där spår som bara puff, väck. Men det var very old på bajset. Vi hittade förut. Så att vi får vandra vidare. Lika bra att gå norrut nu då, i och med att vinden är till vår fördel. Här är en liten jackal. Vi kan få se på dem. De är jävligt skygga och svåra. Alla klass 2 djur känns som jättesvåra djur faktiskt. Jag har ingen kol med mig för den, tror jag. Nej. Jag har bara för lejon. Jädra vad du skräms då. Kör vi legobitarna. Och lite dåligt till. Ingen minns så fegis. Oj då! Den gick ner ganska snabbt. Då ska vi se. En silver. Light grey. Godkänd träff ändå. Mjau, mjau. De här när de är diamond, då går ju nästan hornen in i ryggen på dem. Vi har fått gamesbok, vi har fått kudu. Då gör vi så att vi går på en liten buffel safari.
Fördelen med bufflarna är ju att de är både aggressiva och väldigt stora, så att de är lätta att se. Och sen ofta kommer de med en... Kolla, där har vi dem. Mythical. Det är vårt mål då. Det är ju allra minst en guld. Den här bussan dock, den är inte träffsäker så långt, så att vi får smyga på dem. Så gott det går. Jag vill inte ramla ner och dö här heller. Här går de. Minor, very easy. Very easy. Vart är Big Boy då? Där har vi dig. Vågar inte riktigt skjuta här. Någonting som är riktigt kul ibland är ju att jaga faktiskt med pilbåge på dem. Man får en redigt bra träff. Så blir det som en jävla kebab. Okej, nu är vi mitt i buffeland här. Väldigt, väldigt försiktiga. Vilket warning call. Spänningen är på topp! Nu händer det grejer. Hej, hej! Det var inte det vi skulle ha. Det är ett lejon där också som ryter. Du vill alltså... Okej, då blev de sura. Där har vi dig. I'm not afraid! Det borde vara det dock. Ja, du kommer ju gå ner. Så ja. Boom! Vi börjar med lillan här. Skull brain. Du är stendöd. Det blir ett failat skott då. För att trophy organ är damaged. Man ska inte skjuta dem i huvudet. Ska vi se hur gick det för dig då? Ett godkänt skott. 124. En liten guld. Miao miao. Alltså det är så jädra feta horn på en sån. Okej, det var buffel då. Tänkte vi, nu ska vi försöka hitta lejon då. Har vi bytt plats igen. Så nu är det bara börja spana och lyssna och lukta, håller jag på att säga. Tänkte sätta mig ett tag i det här tornet. 600 meter bort. För det fanns två needzones. En sleep och en feed tror jag det var. Visst. Då ska vi se, klockan är 11 så det borde nog bli bra. Vi får se vad det var. Här går till fel torn. Springbok till det här tornet vi ska. Bom! En liten hutt! Hutt, hutt! Ganska fin vy utöver det här vattenhålet. Som just nu är superdött. Låter som det är ett kränkt lejon här någonstans. Eller där är inte ett lejon. Jag får hitta ut. Det är som det kom härifrån. Famous last words. Titta, där har vi en. En liten hona. Är du klass 9? Jag ser på fonken. Trodde de var typ 8 eller något. Känns som det är lite långt där. Kom med Deo. Det är det gissarnes. Hade varit trevligare med en hane. Men man får ta vad man får. Så någon är lite upprörd någonstans. Då går du vidare. Bli inte. Sluta fjanta dig. Tänkte jag undvika det där höga gräset. Det är hennes spår i alla fall. Men vi går direkt i vindriktningen. Det känns ju sådär. Men här lejonen alltid var det klass 9. Ah! Trams. So close yet so far. Ganska stora kattbajsar det här alltså. Här har vi en hane i alla fall. Då följer han istället. Vi kan hitta han. Snart tillbaks till vi börjar. I hear you. I see you. Där har vi den. Undrar om det där ens blev träff. Ser inte så ut va? Pan. Det är spår som det bara försvinner. Där är vi dig. Grönska och skit överallt. Jag fattar inte.
Eller jag fattar varför det är grönska och skit överallt, men... Undrar hur lång tid det tar innan han blir sur på mig och vänder. Tycker jag är siktar på honom. Men apparently not. Kör över dig. Easy. Det är dyra skott där också. 10 skott kostar 2000 spänn. Det där måste ha varit träff. Annars får jag skämmas. En som vi borde byta ut det här vapnet. Jävla spöklejon. Den gick ner snabbt som fan. Jag tar det här spåret. Okej, det bara var jag som var dålig. Men han easy så är han typ silver. Men. Boom. Rätt i hjärtat. Smack. Jaha. Det var ju synd. Wildebeest. Whoopsie popsie. Jag tror jag hittade hela jorden. Här har vi en trevlig. Okidoki. Får jag hoppas ett av de där skotten är bra, för det här tänkte jag bara gjorde. Lite harar som springer omkring här. En bra träff. Två bra träffar. Vart är du nu? Här har vi den. Ska vi se vad det blir. Jag tror det blir en guld faktiskt. Boom. Det blev det. Andra skottet var riktigt värdelöst. Första skottet helt godkänt. Jag trodde det skulle vara bra, två bra träffar där alltså. Oh well. 35, så det var en ganska stor... Vad fin du var. Mjau, mjau. Ganska stor guld ändå. Så närmare diamond än guld. Eller ja, det var ju guld, men nu förstår vad jag menar. Kära tittare, vi gör så att vi stannar där för idag. Glöm inte nu att lämna en kommentar vad ni vill se mig jaga nästa gång. Glöm inte att tumma upp klippet. Ja, spelet, det finns länkar i beskrivningen om man är sugen på det. Och så stöttar man mig också. Ha en riktigt fin dag nu. Hi.